Upplands Väsby kommun uppmärksammade för andra året i rad de fem nationella minoriteterna, samer, judar, romer, tornedalingar och sverigefinnar, genom att ordna en nationell minoritetsvecka. Syftet är att öka användningen av minoritetsspråk, synliggöra de olika kulturerna samt att stärka minoritetsspråkens status i samhället. Under veckan kunde besökarna lyssna på föreläsningar, kolla på film och ta del av en utställning om de olika minoriteterna. En av föreläsarna var författaren Katarina Kieri som pratade om sitt tornedalska ursprung och vikten av att behålla sitt språk. Vår historia är viktig. Vårt språk är viktig. Vår historia är viktig. Vår kultur är viktig. Varför är det så viktigt? Därför att det är en länk. Det är en länk tillbaka i ens egen historia. För historien sitter så mycket i språket, som jag berättade om att jag inte förstod när mina föräldrar och släktingar satt och pratade med varandra, för de pratade ett språk som jag inte förstod. De pratade finska då, som vi kallade det på den tiden, meänkieli nu då. Och när människor sitter och pratar så pratar man ju om hur det är och hur det har varit och vad som har hänt under årens lopp och tidens gång och vad som hände med den som emigrerade och någon som dog. Och det är så man kan få sin historia, men jag fick inte den då. Hur tycker du att sättet på finska eller på meänkieli har förändrats? Ja, men det är väl så att tid läker sår och att nu människor som är unga idag är långt ifrån de händelserna. De bär inte på den här skammen som deras föräldrar och far och morföräldrar burit på, utan de har en mycket liksom friare tillgång till språket och en nyfikenhet som kan få vara bara en nyfikenhet. Och det handlar ju inte bara om meänkieli, utan det kan man ju också se bland sverigefinnar och bland samer till exempel. Hur ser man på meänkieli idag? Alltså jag lever ju inte i Tornedalen och inte så mycket i en liksom tornedalskultur, så att jag har inte sån jättebra inblick i det, men de signaler som når fram till mig via Facebook och sådär, så ja, men nu till exempel så finns det en ganska aktiv ung generation som arbetar för språket och för den tornedalska kulturen, så det är ju väldigt positivt. Ja, jag tyckte det var intressant. Hon har bra idéer och hon har ju en historia, en bakgrund. Och ja, jag antar att det var det som inspirerade henne till att skriva de här böckerna. Hade du hört talas om meänkieli eller Tornedalen innan? Ja, inte riktigt. Jag fick en hel del information idag. Jag är fascinerad av den här historien och jag tänker kolla upp det senare. Ja. Det var intressant.